Det ser väldigt fel ut. Där har de med alla vinklarna. Vinklarna. På min gulliga kropp. De är läskiga. Gulliga och gulliga. Mm. Du påminner, din gubbe påminner lite om Wheatley. De där fula blå gubben. Och det här är grymt. Kolla här. Hejdå. Jag har hoppat andra. Hej! Du måste ju skjuta på tal. Vet du hur fult det ser ut? Vill du se hur det ser ut? Kolla hur det ser ut. Vänta. Kolla bara hur det ser ut. Fan. Kolla. Jävlar. Wey. Det var ju avslätt. Till och med Janne skulle kunna klara det. Men Janne skulle behöva vara som en... Nu ska jag kunna det. Oh, ett till sådär. Okej. Upp. Men jag måste skjuta dem ut. Han drar på att gå sönder sig liksom. Woho! Man skulle lägga en portal där också. Jävlar. Varför sköt den där för ett jävla vithåll? Jag ska göra allt. Åh, oh, kolla. Kolla det där, jag glädjer mig själv. Nu får jag prova. Allvarligt, vad fan. Men vad fan ger? Jag ska prova. Vänta, så kvar där. Gå och kolla om du kan sätta ut den någon annanstans. Nej, men jag går i den här oljan. Ja, men kan du skjuta på andra sidan av den där? Aha! Kolla nu. Men gå inte igen dit. Kolla. Mm-hmm. Lägg inte ut några nya portaler för dig. Men. Men de fisch. Vänta, ska inte jag göra det? Nej, det kan jag. Varför tar du bort dina portal? Så, men kolla nu. Nu, det är klart nu. Gå bara igenom den gula. Eller gå upp på den här bordet. Jag vill okay. Flyga! Jag vill flyga längre. Jag vill flyga längre. Nu ska jag. Vacker. Båda ska flyga. Okej, okay, stå kvar där. Till ett. Måste. Wow. Okej. Okay. Men du, står du kvar där? Ja, boring. Okej, okay. Nu ska jag hämta den där grejen. Så slipper du stå där hela tiden. You're such a noob. Oh, okej. Okay. Här får du. Men du får gärna komma ner och ta den. I got it. Så nu måste du flyga in där. Och skjuta portal där på de där två. Så, ska jag flygandes. Men alltså, det är dumt hur du ska stå kvar efter blivna. Och skjut portalen. Stå kvar där eller? Aj. Oh, oh, men alltså seriöst. Aha. Men no shit. Men kan du ge dig alltså okay. Allvarligt, jag kommer. Mm. Nu kan du bara gå igenom den. Vad händer? Ja, vad gör det? Ja, nu gör vi robotan så. Du. Kolla den här dansen fan.
Check it out. Yeah. Ew. Why? Just ew. Nej. Om det smakar typ jordnötter. Va? Jag vet inte, min rap smakar jordnötter. Jag ska göra 6 dammar. Det är så kul. Åh, jag sitter fast. Den är bra. Men bra, ha kvar den där, ha kvar den sådär. Flytta på det. Ja, gå ut där. Bara fuck off! Fjum! Oh shit! Oj, vänta, jag måste skjuta den här någonstans också. Vart kan jag skjuta den? Ja, oj. Men vad fan gör du? Ditt jävla kött, man. Ja, skjuta den sådär. Och så... Jag kan inte få upp det. Nej. Varför jag måste göra så här? Du vill också flyga någon gång. Och så du där, va? Jag vill också fly. Jag går igenom det hela tiden. Nej, men alltså, dina portal försvinner. Du måste tänka då. Tänk. Nästan, det vill jag flyga. Men om du gör så här, om du går upp här, går, flyg, du ska flyga med. Och då skjuter du en, gå igenom mina, och så skjuter du en där. Eller så, kan du skjuta på den där också? Ja. Och så går jag igenom här. Och tar en. Men vad fan gör du? Jag sa att jag skulle skjuta på dem. Ja, pröva nu. Det är bra typ. Så. Åh. Like a ball. Okej. Och så trycker jag på knappen. Och då kommer den där grejen flyga till oss. Så fångar du den. Så langar du ner den. Nu laggar jag, kanske han på marken. Laggar ner. Där. Slänga. Hej! Och nu måste du skjuta på dem där. Nu ska jag blocka den när du kommer. Wow! Du voltar ju fan. Wow! Get... Ja, vad jag ska... Oj. Jag gjorde våld på det tuffa och rätt skillsen. Åh du, det här är inte kul. Men kolla. Vart vill jag komma? Jag åker tillbaka. Du ska, vet du, hoppa tillbaka. Och så måste du fånga den i kuben. Ja, jävlar, det var lite sen. Så nu då, nu fångar du. Nej, jag fick den. Ja, men, sluta hoppa där. Jag kan ta av ett lådan av. Ja, så gör hon det. Du tar den. Oj. Jag måste skjuta dem. No shit. Du tar den. Inte. Kommer jag inte hinna? Ja, och nu stannar du. And I put it there.
Så nu hoppar vi tillbaks. Nu hoppar vi tillbaks. Oi. Och boy. Jag vet inte om så länge. Jävla P. But something seems off. Jag kan inte dansa. Kan du vilka smala ben, ja? Buffered person. Yay. Det är lite sån här kul grejer i bunnen, ja. Hur många chapters är det i Portal? Tror det är typ 8, 7, 5, 6 eller vad? De blir med ganska korta i slutet, då är det bara pusslarna som är avsvåra. Oh, men vad är det här? Men vänta, skjuta henne. Oj. Åh, fan. Hur kunde jag missa det? Vadå, håll F och countdown? Oj, dumma vi är. Vänta, du ska skjuta på den. Medan jag skjuter på den. Eller du ska skjuta på den och den där. Ja, så. Det går inte, men de ska in i... Men, alltså... Jag står på dig. Om du åker in här då? Nej, de åker in i väggen! Vänta, jag måste skjuta på den. Och så ska du skjuta på den. Där du ska skjuta exakt där. Där, exakt där. Så ja. Men vad gör du? Ja, vänta, vi måste... Ja, så, vi är inne. Yeah! Han är inte alls. Nej. Nej, men nu räknar vi. Ja, så. Vilken bra räkning vi gjorde. I want it!